Cogito ergo sum. Jag tänker, alltså finns jag. Så sa Descartes och så säger jag. Jag finns otroligt mycket, för jag tänker otroligt mycket. Jag tror jag har ungefär 500 högskolepoäng i att tänka. Jag ska faktiskt disputera snart. Ni kan få vara med. Det kommer sändas telepatiskt över hela världen mellan klockan 00 och 24, jämnt och ständigt, hela tiden. Min opponent är jag. Det är så himla gemytligt. En riktig fest är det. Alla pratar i mun på varandra och går in på stickspår. Vi håller på och stickar en turban av tankar. En väv av tankesmog. Åh, det är så himla kul. Det blir aldrig ensamt. Alla mina jag och jag. Fullt hus. Hela tiden. See?